allihopa och god morgon och välkomna till en ny video. Gott nytt år. Jag glömde min kamera hemma, så att det får bli första klippet på mobilen. Men idag så är det måndag. Jag har vaknat upp förkyld. Det är grått och trist ute, men vi är glada ändå, hoppas jag. Tills vi hördes så var det ju julafton och vi hade ju en jättebra jul. Och sen så efter det så var det nyår. Jag har ju haft lite så här ledighet här nu under jul och, eller, efter julen till nu då. Ja, så vi hade ju nyår och då var vi ett gäng hos mig. Vi var fyra stycken par, så det var faktiskt väldigt kul. Där snubblar jag på orden. Men jag har inte firat så här någon högtid på det sättet att vi är liksom flera par. Så det var jättekul i alla fall. Ja, efter det så jag minns typ, alltså ärligt talat, jag minns inte ens vad jag har gjort den här första veckan på året. Vilken dag är det? Nej, det är den 9:e idag. Det är inte ens första, alltså ni märker ju. Alltså det har varit en dimma typ. Inte för att jag gjort något speciellt, men jag minns bara inte. Alltså det har varit så tråkigt väder, så man har varit väldigt oinspirerad. Det har liksom inte varit så här, wow, nytt år liksom, som man kan tänka sig att det ska vara. Men det får vi skapa själva då. Ja. Vad har jag på näsan? Vad har jag här? Ja. Nu i alla fall klockan 9:30 och jag är på väg till stallet för att Memphis ska vaccineras och hans hagkompis ska också vaccineras. Så jag ska ha hand om det helt enkelt. Så att han ska, men alltså hjälp. Sen ska han vila idag i med vaccineringen. Så jag ska göra sysslorna så när jag är där. Okej. Okay, så före jag har gjort sysslorna, alltså ändå väldigt rent så att vara före. Jag är divinen nu. Häst 1 och häst 2 och jag har gjort sysslor. De har fått lite hö. Här har vi pass. Så ja, Tamara är inne också. Hon är något skadad. Får inte glömma henne. Men nu väntar jag bara in veterinären. Så får vi se när de kommer. De skulle komma mellan 10:30 och 11:30 och klockan är 15:15 nu. Ja, ska du få vaccination? Sådär, nu är klockan 10:10. Allt gick jättebra, det gick snabbt och smidigt. Hästarna är tillbaka ute igen och nu rullar jag ifrån stallet. Så det är skönt att ha årets vaccination avbockad. Oj, oj, oj. Idag så måste vi också ta bort julpynt för att nu ska julen ut. Eller hur? Vi och vi. Du ingår. Du ingår i hushållet. Karl är ledig idag. Så att jag dras med honom hemma. Och lille pojken. Ja, här har jag massa selfie på sig. Jag måste boka en, vad heter det? Nu så ska jag kolla om vi, alltså, jag får panik över att det är så mörkt, så jag måste ju verkligen tända upp hela huset, men det är ju inte jätte så bra. Men nu ska vi se om vi har någon, jo vi har svarta sopsäckar. För nu ska vi packa pant, om vi ska. Våran Ica Maxi har en sån här pantgrej som man bara öser i allting, så går det skitsmidigt och bra. Oh, det är den. Får ni sköta er när vi är borta? Jag börjar ju tjafsa redan nu. Va? Vad ser ni hur stor Kasper är? Jämfört med Alfons. Jesus. Men här har vi allt som ska med. Det här är skräp. Glasflaskor. Pant. Skjorta vi ska lämna tillbaka. Ett paket jag ska skicka. Ja. Nice. Första stoppet. Ska jag använda mina presentkort. Hihi. Då kör vi stopp 2 med pantan här. När vi kom hem så däckade jag i soffan. Det var väldigt trevligt. Carl, vill du visa ditt mästerverk eller?
Ja. Karl har börjat bygga med Lego. Sen håller han på att bygga någon himla Star Wars. Det är Luke Skywalker. Ja. Så, men det sånt är kul. Det är ju pilligt. Den borta har Darth Vader. Ja, jag ska visa den. Fan, jag var imponerad över den på nyår, så att då har du väl gjort något bra. och nu så ska jag iväg och göra mina naglar. Här har vi dem nu. Jag har tappat den och de har mycket utväxt. Mina naglar växer skitfort. Och jag ska visa er vad jag tänkte göra för några. Det ska nog bli de här. Svarta tippar. Fräscht och nice. Och jag ska nog sola solarium efteråt. Tänker jag. Mysigt. Bara ligga och bara... Kasper. Här har vi en före. Och här har vi efter. Alltså, jag är så nöjd. Skitsnygga. Och jag har solat också. Busigt. Och nu har jag kommit hem. Jag ska upp och dra igång ugnen. Och så ska vi käka något. Vi köpte... Vad var det? Fläskytterfilé förut. Så jag tror typ det blir det. Alltså jag är så segrad. Det är helt otroligt. Men jag måste ju ta tag i att ta ner julpynt och så. För att det kan inte vara uppe nu. Alltså. Nej. Alltså det är ju mysigt och så när det är liksom ljus och så. Speciellt när det är så mörkt ute. Att man har så här ljus och så i lägenheten. Men alltså. Nej. Det är för 17. Det är 9 januari. När är det man har så här, nu ska julen ut? Är det typ så här? Jag har ingen bra koll när det är. Men visst är det någon sån typ av dag? Eller är det bara jag som får fram något? Jag har ingen aning. Men, nu så ska jag upp i alla fall. Alltså jag blev ju besatt av tzatziki på, vad var det vi var? Kreta var det. Men det finns inget som slår deras tzatziki. Men nu, alltså det är första avsnittet av Farmen. Farmen har börjat, vintern är räddad. För att nu har vi inte haft något sånt program att kolla på för att Robinson har gjort slut. Och jag älskar ju att kolla på sådana program, det är så mysigt bara. Så att nu börjar Farmen och nu får man lite lycka i själen. Ja, Bonde söker fru är också slut. Alltså, mitt älskade program. Ja. Så nu kör vi Farmen då. Ska bli kul att se vad det är för stollar. Ja, det är 2. Det började igår. Ja, började det igår. Vad roligt. Jag bestämde mig faktiskt för att ta ut mina 2 extra hål idag. För att, alltså de har ju varit infekterade och har inte läkt. Alltså jag har verkligen inte anatomin för såna här örhängen. För att mina öron går ut lite grann. Vilket gör att de hela tiden trycks emot typ när man ligger och sover. Trycks emot på hörlurar. Alltså jag har inte kunnat använda mina Beats hörlurar. För att de ligger och trycker hela tiden. Så att de har aldrig läkt. Jag har fått såna här irritation bumps och allting. Och jag har försökt så många månader och jag har gett upp. Så jag tog faktiskt ut dem idag. It's the end of an era. That wasn't even an era. 'Cause it never healed. Så jag har verkligen haft, alltså min lymfkörtel är liksom svullen för att infektionen är liksom kind of gross här. Eller alltså såhär, det är infekterat och då kan lymfen
lymfen bli infekterad med. Så det var ju trevligt och fint. But that shit is over. It's done with. We leave it in 2022. Varmt. Ska vi se. Alltså kolla hur långt hår jag har fått. Jag har bara typ toppat det när jag har varit hos frisören det senaste. För jag vet inte om jag tänker att jag kunde låta det växa. Fick lite feeling så. Nu kör vi lite hudvård. Effaclear K+. Alltså jag vet typ inte om jag gillar den här. Alltså så här, jag märker typ inte jättestor skillnad om jag ska vara ärlig. Så jag tror typ inte att jag kommer köpa om den. Men nu använder jag ju upp den. Sen kör vi retinol. Sen ska vi se. Jag tänker om vi ska ta någon nattmask. Because that's nice. Ska se om jag kan öppna här utan att ni typ dör. Jag har ju den här. Det var länge sedan jag använde de här. Jag hade ju ett sånt här kylskåp för hudvård. Men det slutade funka. Så jag har slängt det. Men där i hade jag bland annat de här maskerna som jag hade glömt bort. Från Glow Recipe. Så vi har retinol sleeping mask. En för ansiktet och en för ögonen. Tänker att vi kan ta det idag. Det är lite trevligt. Alltså jag är verkligen så nöjd med mina naglar. Jag tycker det är riktigt snyggt med... Alltså bara målade tippar liksom. French tips fast med någon färg. Det är riktigt snyggt. Och jag har längtat efter att göra svarta tag nu. So I'm very happy about that. Så kör vi masken då. Sen ska jag använda min sån här face massager. Som jag köpte på Normal. Som gör typ att, vad heter det, produkten... smälter in bättre i huden. Men jag tycker verkligen att den funkar typ som en gua sha sten. Att jag gör så här runt här. Detta området. Och på... Vad är det onsdag? Eller är det torsdag? Jo, torsdag är det nog. Så ska jag kalla till Ystad Saltsjöbad. Och det fick han av mig i julklapp. För att våran 4-årsdag är den 13:e. Så vi ska åka den 12:e till den 13:e. Och då fick han ett litet brev där det stod. Eftersom att våran 4-årsdag börjar närma sig så vill jag ta med honom på en trip down memory lane. Och att vi ska åka till ett ställe vi besökte för 3 år sedan. Vilket var Ystad Saltsjöbad. Så det ska vi till och det ska bli supermysigt. Jag ser fram emot att åka iväg och bara ta det lugnt. Ta med en bok typ. Så ska vi äta middag där. Jag köpte en klänning på second hand som jag tror jag ska ha då. Det är verkligen så här en mysig grej att göra i början av året. Och det var ju roligt. Alltså första gången vi var där så var jag också den här tiden av året. För då var det jag som fick det julklapp av honom minns jag. Så nu bjuder jag honom. Och nu så ska jag hoppa i sängs. Jag har utsläpp av hästarna imorgon. Så jag ska vakna tidigt. Innan 7. Och så ska jag åka till salet och släppa ut dem. Men jag hoppas att ni har suttit och varit mysigt att hänga med. På den här första.